att man kan få svenskt medborgarskap genom en anmälan samtidigt som man är dömd för brott, misstänkt för mord och dessutom misstänkt för en sprängning. Därefter får ett straff som bara blir 2 år och 11 månaders sluten ungdomsvård för att ha tagit en oskyldig människas liv. Därefter kunna planera en rymning och fritagning från sitt ungdomshem för att man får använda mobiltelefoner. Det låter som en fars.